Vi är framme nu i Emma Allasons kök. Vi ser att tallrikarna hålls varma för fullt. Också lite grann, det är hur man har valt här och har vi sett genom semifinalen också lite om vilka som håller sina tallrikar varma med olika tekniker och vilka som bara chansar på att lägga upp så fort som möjligt. Och tittar vi på den bilden vi har, för den här har vi både recept och bild, så ser det ju ut som att vi har kommit en bra bit på väg på den. Ja, det ser väldigt bra ut. Det ser ut som på bilden. Man skickar in en bild. Vad det gäller lammrätten så skickar man in en bild, ett recept. Det receptet och den bilden lämnas sen över till juryn. Man får inte förändra någonting. Det ska se ut som det gör på bilden. Och det gör det bevisligen här. Man ser lilla lammet och skocka och allt det är. I mitten har vi också där återigen en jordärtskocka som dyker upp. Lite frasig. Vi har alltså en örtöverbakad lammstek och bräserad lammbog som smaksätts med rostad vitlök. Jordärtskocka serveras krispig med krämbakad vaktelägg samt kräm, små glaserade gulbeter och råmarinerad betar. Därtill en kräm på krasse samt lammsky. Så att vi har ju krassekrämen på, lammskyn saknar vi fortfarande. Vi har glaserade gulbetorna är ju på där. Och Emma har alltså 2,47 kvar. Ja, om 2,47 så har alltså Emma kämpat väl och gjort sitt vad hon kan idag. 5 timmar senare så är lammet färdigt. Väldigt bra jobbat. Jag är lite nyfiken på det här krämbakade vaktelägget. Ja, om jag minns rätt så hade Emma även en litet ägg med i sin första rätt, alltså sin sejrätt som man hade, som också var väldigt trevlig och fick en fin krämighet som tillförde den här lilla djupet till rätten. Ja, nu ser vi då att Emma lägger upp lite aparsåser, det vill säga sås vid sidan om. Vilket djur kommer få då. Och de kan hälla på så mycket de vill. Nu börjar rätterna då närma sig att vara färdiga. Och eftersom Emma varit med och tävlat tidigare så är hon fullt medveten om att det är ingen idé att lägga färdigt för tidigt. Hon väntar lite nu med såsningen. Hon har ju då alla tallrikarna på värmehällare så att de håller en bra temperatur. Hon ser väldigt lugn och trygg ut. Och som vi nämnde tidigare så är ju faktiskt Emma OS-mästarinna i kocklandslaget från 2012. Så hon har ju en viss rutin i och arbetar under stress och jobbar i vanliga fall på axeln och är en otroligt duktig kock. Som är roligt att vi har fått upp så många duktiga tjejer på den här nivån. Väldigt bra. En minut kvar. Snart är det dags att såsa. Vi drar oss tillbaks. Ser du metodgörin pratar med Emma under tiden också och deras jobb är ju framförallt att hjälpa till att hålla tiden och ge tiden och samtidigt se hur det går till. Det är roligt att passera här. Här ser vi hur det får gång upp. Där ser vi Emma Allansson lägger sista handen på sin lammrätt. Och om jag uppfattar det hela rätt så är det så att när musiken tycks härligt ska ha gått den härliga rätten och det så går ju ut och ligga i jättebra tid. Då. En örtöverbakad lammstek och bräserad lammbog. Väldigt spännande. Jordärtskocka, den så populära ingrediensen, serverar hon krispig, lite krämbakat vaktelägg. Lite små glaserade gulbetor. En väldigt fin rätt. Där är det time. Servisen plockar nu. Och det är Micke Björklund som tar första tallriken. Han kommer presentera den för fiskjuryn. Så nummer 2 är färdig i årets kock 2015. Emma Allansson lämnar nu sin lammrätt och ser väldigt nöjd ut tycker jag så här långt håll och
gjorde en high five med sin komi. Och nu är ledet där, så att det måste vara otroligt skönt att känna att man har gjort så mycket man kan och fått ut det när man ska. Ja, det är inte så mycket man kan påverka nu. Sista läget är lagt och man kan man vänta. De som startar tidigt är oftast glada för det, för då kommer man igång. Men sen har de en liten väntan då på andra hållet, och det tar ju då, det är ju då 2 timmar kvar tills Sauri, kök nummer 8 då, är färdig med sitt lamm. Och när Sauri är färdig, då bryter vi en stund. Då har vi en liten paus och sen korta på. Där kommer du. Du kommer in i rätten. Välkommen upp. Tack. Hur känns det? Ja, det känns bra. Du såg väldigt nöjd ut, såg jag, när du fick ut sista. Ja, men det var skönt. Det är faktiskt första gången kocken är uppe innan maten. Alltså, det är... Men det var bra. Du visade stort intresse från juryn och se vad du har gjort för någonting. Det var Micke som var noggrann. Bra, Micke. Berätta lite om rätten, Emma. Ett fyllt jordärtskocksskal som är friterat med ett krämbakat vaktelägg och sen lite mörkkokt bog med rostad vitlök. Till det får ni lite skockakräm och ett örtöverbakat lammstek. Åh, härligt. Mycket sås. Ja, mycket sås. Vi pratar om det. Ja, men det är det som är det goda. Vi har ju tjatat sås sen varenda semifinal. Ja, hur känns det? Fick du... Det är ju lite speciellt med 5 små rätter där. 5 små rätter. 5 små rätter. Först, ja. Och sen så får de... Det blir många moment ju. Det är ju det. Det är mycket att hålla reda på. Men det känns okej, tycker jag. Hur kändes du när du fick den uppgiften? Var det svårt? Och hur mycket planerar du innan för att hinna med den? Det kändes ju roligt, men väldigt tidskrävande. Det tar ju väldigt mycket tid. Liksom. Man tycker att man försöker göra det enkelt och ha få grejer på varje, men det blir ganska mycket ändå till slut. Många lägg. Lammet var ju helt underbart i jordärtskockan här. Skönt sötma i den, bra sälta i den. Jättegott. Har du bara lågkört i ugnen eller har du... Lågkört den, och sen har jag bara brynt den och gratinerat den lite grann. Jättegott. Otroligt bra kvalitet på... Sorry. Köttet är väldigt fint och tillagningen gör att det är tydlig fin smak. Och betan, intressant, väldigt väl tillagad ju. Härligt, Emma. Fräsch med den lilla kappan du lägger på dig. Vi måste springa vidare så, Anders. Vi hinner inte smaka. Stort grattis, bra jobbat. Vi håller tummarna och nu är det en liten väntan för några timmar här. Och du ska iväg till pressen och prata lite. Supergrattis.